the open sky. Oh my, baby, I'm trying. Vad är det för det? Oj, det är det som jag kör hemma. My dreams, I feel you whisper across the sea. Keep you with me in my heart. You make it easier when life gets hard. I'm lucky I'm in love. Och alla vi passar ihop och är så himla bra. Filma. Jag tackar för att vi får vara tillsammans. Hanna. Jag svär på Gud om någon av er. Det är så himla bra att ha alla här. Vi kommer ha jättekul i början. Ja! Jag råkar kleta ner Linas skor med kopp. Hoppas att hon tror att det är lera. Lina! Ja, det är det. Håll ett tag, Lina. Kör du något bra, Lina? Tack. Vi väntar. Okej. Lina Boerg. Det är midsommar allihopa. Ja. Vad gör man på midsommar? Fira midsommar. Jag vet inte. Ha kul! Dricker. På midsommar har man kul. Yes. De som vill ta sig en shot. Ja. Var de som vill. Fattaglaset. Vi måste peppa en fattaglaset. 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 Det är bara vårt bord som fightar och alla. Fattaglaset. Kör på en klunk alltså. Ja, vi kör. Nej, vi tar många klunkar. Vi har ju... Kör klunken.